Jag frågar många ställer sig i Värmland nu ska man verkligen orka. Den här killen känner vi igen. Mattias Stedenby. Jajamensan. Det är väl en dröm för HV71 att få tillbaka den här killen i den här blåa skruden. Och det är klart, spelar man i SHL så är det väl ganska troligt att det kan bli så. Jag var inne på Karlskoga, man ska orka med två centra borta. Det tror jag många Karlskoga-trakten undrar och funderar på om det räcker hela vägen ut. Stalat till Söderberg, André. Han får igenom skottet, returen tar Sackestad hand om. Mia Lennartsson. Wessel. Söderberg.